Ja, nu är vi här på Bondes gård i Sundborn och jag ska träffa 2 kvinnor som är duktiga på Sundbornsdräkten. Vad heter du för någonting? Jag heter Eva Fröbom. Ja. Och du? Och jag heter Lena Spelbacken. Ja. Och det är ni som håller på med Sundbornsdräkten idag, eller hur? Ja. Mm. Det är en som väver mycket, va, eller hur? Ja, det är jag. Det är du, Eva. Och en som syr. Ja. Och det är du, Lena. Vad är det för dräkt du bär, Lena? Jag bär Sundbornsdräkten. Mm. Och den komponerades av Carl Larssons fru Karin i början av 1900-talet. Mm. Alldeles i början, eller hur? Alldeles i början, 1902 Ja. exakt. Mm. Och vad var det som var typiskt för det när hon komponerade den här dräkten? För innan hade ni haft ett annat dräktskick, eller hur, Eva? Ja, vi hade väl svärdsjödräkterna då, eller i alla fall varianter utav dem då. Mm. Och så kom Karin och ville skapa en Sundbornsdräkt. Ja. Och vad var typiskt, eller vad är typiskt för den? Ja, det är ju Karins färger tycker jag. Det är rött och grönt. Och sen tittade hon ju på och lånade utav många andra dräkter. Mm. Bland annat förkle och ranningen på kjolen ser man ju i Svärdsjö. Det är den här, ja, Svärdsjö-ranningen. Och förklätt, det är lite Moramagd, eller hur? Ja, Fast den lite tvärtom. tvärtom ja. Mm. Rött och grönt, var det Karins favoritfärger? Jag tror det, för det finns väldigt mycket de färgerna i det hon har gjort. Ja. Så då skapades först kvinnodräkten Ja, 1902. Kom det till några fler delar sen? ja den manliga dräkten blev ju senare, 1930-talet tror jag, att den kom till. Mansdräkten. Mansdräkten, ja. Mm. Ja. Och fler delar, du sitter, Eva, och håller i någonting. Ja, jag har en jacka och den kom till 72-73. Mm. Tröjan och även långrock till masdräkten. Till mansdräkten. Mm. Förutom färgerna, vad är det som är mer typiskt med Sundbornsdräkten, skulle ni säga? Så. Ja, det jag kan tycka är lite roligt, men nu är ju jackan lite nyare då, är ju att vi har dekorationerna med maskinsöm. För ofta så syr man ju och vill att man ska sy för hand. Just det. Men eftersom Sundbornsdräkten är så pass ny så använder vi symaskin. Och då har man gjort dekorationerna på maskin på tröjan. Sen syr vi ju mycket för hand naturligtvis också. Jättefina nuggor. Och Ja, och hålsömmar och... Och här är det en liten barnhuvudbonad, en liten hilka. Och barndräkten, alla som är på bilderna, det är ju det där randiga förklädet. Som på alla tavlor och så. Och här har vi ju, ja, nu ska det egentligen vara en kniplad spets här istället för... Urdragssömmar. Ja, men det är på hålsömmar. bomullsskjortan då. Ja, enklare. Har den genomgått några förändringar på senare tid, dräkten då? Eller har den sett ut så här sedan 1902? Ja, på 60-talet gjorde väl Pers Edith Andersson beskrivningar och dokumenterade hur den skulle se ut på ett mer riktigt sätt så att säga, så att de skulle bli lika, för annars var det väl lite hopplock här och där. Vem var hon då? Ja, det var en färgstark kvinna nere i Karlsbyn som bondkvinna, ja, vävde och sydde och var väldigt framåt. Och hon såg väl till liksom att man kunna köpa material. Förut hade man ju gjort det själv, spunne och färga och sådär. Men så Bergå, de anlitade hon ju då. Och där så, det här garnerna, det är ju specialfärgat, rött och grönt. Och i västen är det 2 olika röda
en mörkare och en ljusare och så en grön då, lika. Mansvästen då. Ja. Här ser vi ju en liten pojk. Ja. Och den är väl som en kopia av Ja. den Och vuxna? där är det ju den mörkare och den ljusare röda plus en grön. Ja, Och det är ju specialfärgat då. på Berge och då gjorde Ja, då. ja. Ja. Så länge de fanns då, och nu är det ju svårare att få tag på materialet då. Och som vi sa tidigare så tillkom ju mansdräkten på 1930-talet. Och här har vi då Olle som är klädd i sin Sundbornsdräkt. Och västen är mörkt och ljust rött och med en grön rand. Dubbelknäppt och med slag. Och lite öppen så här. Och sen har vi ett band här då som är vävt i samma färger. Här har Olle laskade skinnbyxor. Och han har pinnband. Och dalablå strumpor som tyvärr inte går att få idag. Så vi använder mörkblåa. Och sen har vi lite nuggor där också. Och på kragen och här fram. Och trådknappar. Men du berättade någonting om huvudbonaden, Lena, eller hur? Att den hade förändrats. Ja, man gjorde om den för att den passade inte våra frisyrer. Förr hade man ju då en hårknut och det har vi ju inte idag. Så den är lite annorlunda här i bakbäckena. Så det är väl en liten modeförändring kan man säga genom att den inte passar. När kom den till då? Ja, det gjordes nog på 60-talet när man dokumenterade och gjorde beskrivningar och sånt, så insåg man att den nog inte satt så bra. Så då gjorde man om den lite. Och du bär ju den här dräkten och den är din, eller hur? Ja. Vad betyder dräkten för dig, Lena, som har den här dräkten? Jag har ju alltid tyckt att den har varit fin och man känner sig väldigt stolt när man klär sig, högtidlig när man klär sig i dräkt. Jag sydde min när jag var 20 år och för Pers Edith. Så det var hon som lärde mig det jag kan idag. Plus Eva då förstås, som jag frågar också ibland. Och jag lät utav Pers Edith. Ja, ni är bägge två hennes elever kan man säga. Ja. Men hon var förutseende för hon lärde upp. När man gick på kurs så tog hon kontakt med dem som hon såg liksom att var lite extra intresserad. Och så jag är väldigt glad i min dräkt. Och hon var ju också den här som ville lära ut. Ja. Och som bara till exempel pinnbanden nu som Olle har och som är här. Hon fick väl tag på någon stump och så satt hon och petade upp den där för att se hur det var gjort. Ja. För det är ju en speciell teknik, man har ju en lång bräda att göra dem på. Just det. Ja. Och, så hon var ju väldigt så här nyfiken på hur har de gjort förut då. Och ville lära vidare. Men hur är intresset idag då för Sundbornsdräkten? Det är många som ringer, speciellt före och efter midsommar. Ringer och frågar om material och hur man gör det och hur man syr det och vad ska man få ett nytt livstycke någonstans. Och jag har växt ur min dräkt. Och väldigt mycket unga killar efterfrågar masdräkter. 25-30 år vill gärna ha. Och så säger de alltid, och så vill vi ju ha långrocken också. Ja. Men är det så att de vill göra själv eller vill de gärna beställa en färdig dräkt då, så att någon av er får tillverka den då? Många, alltså masdräkterna det är nog så att de vill att man ska hjälpa dem att sy. Men annars finns det ganska stort intresse för att sy själv. Men just idag nu då, om man är intresserad eller lyssnar på det här programmet och så blir man intresserad av Sundbornsdräkten, vad vänder man sig idag? Är det till er två eller är det just idag? Ja, idag, för tillfället så är det ju mig, jag och Eva. Annars så kan man ju gå in på Sundborns hembygdsförening. Vi är ju med i dräktkommittén där, så man blir nog hänvisad till oss om man vänder sig till
eller gå in på Sundborns hembygdsförening och söker vidare, så då står nog våra namn där. Och mycket intresset av det här, det tror jag har varit genom åren. Alltså har vi ju haft en stor barnverksamhet genom ÖRK som hade ett danslag. Ja. Så det var barn som dansade, plus att de har ju haft Sundbornskören. Och det här har ju varit mycket populärt och varit både på tv och annat. Och de använder i sina dräkter väldigt mycket Sundbornskören och gubbar det gillar. Ja. Men vad tänkte avslutningsvis, vad är det som är svårast då, det här med dräkten och Sundbornsdräkten? Finns det någonting som är svårt idag? Material förstås. Material. Det försvinner ju och svårt att få tag på. Det är ju hantverk. Ja. Det är ju inget man går och köper i en affär, utan det görs ju, och de här kunskaperna, de försvinner ju mer och mer. Och då blir det svårt att få tag på saker. Man får jaga och man får ersätta. Och då är ju frågan om hur långt kan man ersätta med nya material utan att vi förvanskar dräkten. För som att väva ett sånt här band, det gör ju liksom man har inte en vävstål hemma, bandvävstål. Då går man och köper en snodd eller ett rött band eller någonting. Liksom, var går gränsen för vad man kan byta ut? Det känns ju lite så, eftersom det är bygeln till exempel, den får vi ju inte tag på. Nej. Och de här söljerna får vi heller inte just nu tag på. Utan då har vi ju ersatt dem med i och för sig gamla maljer som kan se lite olika ut. Men det här är ju den som är liksom dokumenterad att det ska vara till dräkten, och den får vi inte tag på. Folkvävsbandet kan man ju inte heller gå och köpa ut i en affär. Nej. Och strumporna, det har vi ju duvblå ska det egentligen. Olle har ju ganska bra färg ändå, annars är det ju marinblått som blir då. Och det är ju inte kul heller om det ska vara duvblå så. Så det är det egentligen som är det problematiska, kan man säga. Det är att få tag på bra material, helt enkelt. Ja, och knappar. Ja. Och att få yngre och intressera sig, engagera sig för, som kan fortsätta förmedla det här, och där man kan ringa och få tips och råd. Men ändå väldigt positivt att höra att det är många som hör av sig och vill ha en dräkt idag. Det kanske har blivit en positiv utveckling idag. Det är ju många som vill ha den fast man inte bor här, men att man har vuxit upp här till exempel. Och tycker den är vacker. Ja. Eller var det på koloni när de var barn? Ja. Hände också. Ja. Men Lena och Eva, stort tack att vi fick komma och att ni ville berätta om er dräkt, om Sundbornsdräkten. Tack ska ni ha. Tack.